Välkomna till Se människan-scenen. Nu ska vi få höra ett samtal om boken Emmys teorem. Och de som samtalar är författaren till boken, Julia Ravanis, som också är teknikhistoriker. Och hon samtalar med Elisabeth Hjort, som är professor i litterär gestaltning vid Göteborgs universitet och även hon författare. Välkomna. Tack. Tack. Nu har vi plockat av oss örhängena, så ni ska höra vad vi säger. Och det är sent på jorden och kanske sent på dagen, men vi ska prata om din bok Emmys teorem, Julia. Mm. Och jag ville börja med en liten, ett citat ur boken. Du skriver: ett matematiskt teorem kan vara lite som ett fönster. Det ramar in en bit av världen och låter den blicka ut över ett matematiskt landskap vars skönhet på något sätt förstärks av själva inramningen. Så vi ska titta in i det här fönstret och få förhoppningsvis syn på den här skönheten. Emmy Noether, född 1882 i Erlangen i Tyskland. Hon var en matematiker som var med och la en teoretisk grund för den moderna algebran, men gav också namn till det här teoremet. Så vill du börja och berätta lite om det? Teoremet som har fått hennes namn. Ja, absolut. Jag kan också säga bara att det var roligt att du började med just det citatet. För att det är faktiskt min mamma som inspirerade mig till det. Och mamma sitter här på första raden och är med och lyssnar. Så att mamma brukar säga att liksom fönstrets ramverket i fönstret liksom gör någonting med landskapet. Att ett landskap kan bli vackrare när man ser det genom ett fönster. För att fönsterrutorna eller karmarna på något sätt riktar blicken. Liksom. Så var därifrån det resonemanget kom. Men ja, Vad är det här teoremet? Det är en svår fråga eftersom jag har skrivit en hel bok om teoremet. Men om man ska sammanfatta det lite kortfattat så kan man säga att Noethers teorem kopplar samman två olika delar av världen. Liksom. Det fungerar som en brygga mellan två påståenden som man i fysiken redan kände till. Å ena sidan så känner man till lagar om sånt som är bevarat, alltså bevarade mått i fysiken, till exempel energin. Energin är någonting som är bevarat i fysiken. Energi kan omvandlas, den finns i olika former. Det finns energi i elektriciteten och så finns det energi i ljuset. Och i de här starka scenlamporna så omvandlas den elektriska energin till ljusenergi. Och så strålar ljuset ner och sen när det når vår hud så kommer en del av den ljusenergin att bli till värme i våra kroppar, då, så att säga, i kinderna. Liksom. Men den totala energin i ett slutet system bevaras alltid. Så att energin omvandlas mellan olika former hela tiden, men den totala energin är bevarad. Så det finns sådana lagar i fysiken om sånt som är bevarat. Och de är jätteviktiga för alla fysiker som försöker förutsäga vad som ska hända i världen. För att det är liksom de där bevarade grejerna blir någonting, en fast punkt i tillvaron att hålla sig fast vid. Liksom. Så å ena sidan har vi det, lagar om det som är bevarat. Å andra sidan så finns det i fysiken sådant ett oberoende av omgivningen. Alltså ett oberoende av sånt som plats och tid. Som möjliggör en upprepning av någonting. Alltså i fysiken så kan du exakt återupprepa ett experiment. Du kan göra ett experiment och sen kan du förvänta dig att någon annan får exakt samma resultat. Och det är liksom därifrån, det är en grundbult i den vetenskapliga metoden överlag ju, att experimentera sig fram till ett resultat. Och det är också en grundbult i trovärdigheten. Alltså det som gör fysiken till en trovärdig vetenskap är på många sätt den här möjligheten att exakt återupprepa någonting. Och det går att göra för att fysiken är tidlös. Fysikens lagar ändras inte över tid eller mellan olika platser. Det är samma lagar som styrde universum för 13 miljarder år sedan. Är än idag det som beskriver hur materien fungerar. Liksom.
Galileo och Newton på 1600-talet gjorde experiment som skolelever upprepar i klassrum hela tiden, varje år, nu liksom. Så fysiken har någonting tidlöst och platslöst över sig. Och det finns sånt som bevaras. Och det Eminöter gjorde med sitt teorem var att koppla samman dem. Att säga energin är bevarad därför att fysiken är tidlös. Så på det sättet så blir det ett samband mellan upprepning och bevarande. Som är väldigt allmängiltigt. Som inte bara gäller för det här med tid och energi eller plats och rörelse, utan det är ett väldigt djupt samband som återfinns på väldigt många olika områden i fysiken och väldigt många olika situationer. Liksom. Och det som är väldigt häftigt med det i relation också till den här boken är att den där Noethers teorem handlar liksom om det tidlösa och det platslösa. Det som är oberoende av omgivningen. Och Noether själv, Eminöter själv, var ju extremt beroende av sin omgivning. Alltså att hon levde i en tid, hon är född då sent 1800-tal och levde i början av 1900-talet. När kvinnor inte tilläts läsa på universitetet till exempel och så. Liksom, så hon var väldigt bunden, hela hennes yrkesliv präglades av tiden hon levde i. Och platsen. För att hon var judinna i Tyskland, så när Hitler tog makten på 30-talet så fick hon sparken och tvingades fly. Och så hela hennes liv är liksom väldigt beroende av den platsen hon befann sig på och den tiden hon levde i. Och det var det som jag tror lockade mig med att skriva den här boken, var liksom diskrepansen mellan hennes begränsningar och liksom kroppen som ett hinder på grund av att kroppen alltid är en viss plats och en viss tid. Och sen så ägnade hon sin intellektuella verksamhet åt att jobba fram teoremet då som förklarar vad det innebär att vara absolut platslös och tidlös. Just det. Ja, men vi kommer tillbaka till det, tror jag. Du skriver också så här. Ett teorem är aldrig ett svar på en specifik fråga. Det är en regel som gäller för en viss sorts undersökningar. Nu har jag lovat dig att vi ska stanna lite i matematiken i början. Men kan du förklara hur sådana här teorem blir användbara? De är användbara just därför att de är så abstrakta. Alltså det där att det inte är ett svar på en specifik fråga utan en allmängiltig regel. Det är en beskrivning på att det är på något sätt abstrakt. Alltså det konkreta, tänker jag, är bundet till en viss situation och giltigt i ett visst sammanhang ofta. Liksom. Medan det abstrakta, poängen med det abstrakta är att du kan applicera det på olika i olika situationer och i olika sammanhang. Liksom. Vad gäller Noethers teorem också i helt olika discipliner liksom, eller helt olika fält inom fysiken. Alltså mekanik, klassisk mekanik, kvantmekanik, relativitetsteori, alla de här olika stora regelverken eller liksom teorierna har användning för Noethers teorem, och det betyder en viss sak i klassisk mekanik, och det betyder det pekar mot någonting annat i kvantfysiken och i relativitetsteorin, så att säga. Så att du kan liksom, det är en regel som du kan ta och lyfta från ett sammanhang till ett annat, så att säga. Och det är väl den där generaliserbarheten som är speciell också för ett teorem. Liksom, att det måste säga någonting som kan användas på olika sätt i olika sammanhang. Liksom. Just det. Ja, matematiken är förvisso abstrakt, men den är också djupt mänsklig. Och jag tänker att den här boken, som du också var inne på, handlar ju både om matematiken och det mänskliga. Det finns avgörande skillnader, typ en upprepning som du sa, för i matematiken är alltid totalt, det är en kopia kan man säga, man kan kopiera den, men i det mänskliga så är det alltid en förskjutning, säger du. Kan du säga något om det, skillnaden? Ja. Därför att om man pratar om upprepning i matematiken så det så här, matematiska begreppet för det är symmetri. Och det är liksom verkligen någonting som är helt och hållet sig likt. Trots att man förändrar perspektiv, att man byter tidpunkt eller att man flyttar från en plats till en annan. Men det som själva matematiken är ändå exakt sig lik. Liksom. Och det är det vi förväntar oss av naturvetenskapliga experiment också, att de ska vara faktiskt exakt, de ska ge exakt samma resultat. Det är så vi kontrollerar att något är sant.
Och upprepning är ju någonting som finns på väldigt många olika nivåer i tillvaron. Liksom. Man upprepar ju saker varenda dag. Alltså när man borstar tänderna och borstar håret och kokar kaffe och äter sin frukost. Går samma sträcka till sin arbetsplats som många gör. Liksom. Man har rutiner. Rutiner är väldigt viktiga för väldigt många personer. Och det är ofta så där säger man att om man inte mår bra så måste man se en lösning på det problemet och skaffa sig bättre rutiner. Liksom. Att inte äta på oregelbundna tider och sova 5 timmar en natt och 12 timmar nästa natt och sådär. Så vi upprepar ju saker hela tiden och det kan ge oss någonting då. Men samtidigt så är det också sådär att alla de där sakerna, trots att man gör dem 1000 gånger, så är det liksom ingen garanti för att de ska kännas på samma sätt. Alltså man kan ha gjort samma sak varenda dag i många år. Och sen plötsligt en morgon så känner man att någonting har blivit helt och hållet annorlunda. Att någonting smakar på ett annat sätt. Eller att man bara tröttnar på att göra någonting helt enkelt. Man har gjort samma sak i 7 år. Och sen så känner man att nu orkar jag inte det här längre. Liksom. Så är det också när man lever med människor. Liksom, man kan leva med en partner. Och sen kan man plötsligt helt känna att den relationen har förändrats till oigenkännlighet. Mm. Och man känner sig inte hemma i den längre. Och man vet inte varför det är så, för man har bara gjort samma saker som man brukade göra. Men helt omärkligt så har det liksom glidit in, någonting har förskjutits lite liksom. Och till slut då så kan den förändringen som har skett upplevas jättestor liksom. Men och det som jag tänkt väldigt mycket på när jag läser den här boken, för att ja, men Emmy Nöte var ju ett unikum vid den här tiden. Så det enda som kvinnor skulle eventuellt kunna hålla på med, förutom de här hem- och sociala grejerna, var kanske att spela lite piano eller läsa fransk poesi. Men hon dras hela tiden mot det här radikalt abstraktionen. Alltså det är väldigt abstrakta. Och du skriver också om din egen relation till matematiken och hur du lockas till den, både i den här och din förra bok Skönheten i kaos. Vad är det som fängslar så, tänker jag, både för Emmy kanske och för dig, med matematiken? Dels så tror jag att det är väldigt härligt att gå in i. Liksom, matematiken utgör en värld som man bara kan sjunka in i helt och hållet. Alltså, när man sitter och räknar så kan man släppa allting annat. Men det är som att man inte tänker ens, alltså det är en intellektuell tankeverksamhet såklart, men man upplever liksom inte att man tänker någonting. För mig så har det nog varit ett sätt att slippa sina tankar. Och det kan ju vara skönt liksom att göra det, att man, det är någon slags flykt från verkligheten på sätt och vis. Och det är också en flykt från det kroppsliga, eller liksom den egna kroppens begränsningar. Att man, när man sitter så djupt försjunken i en uträkning, nu var det ju för sig länge sedan jag gjorde det, men det är någonting som jag verkligen kan sakna ibland. Att man känner till exempel att man känner inte att man blir hungrig. Liksom. Alltså man känner inte att man blir trött. Man känner liksom inte, det är som att kroppen på något sätt inte riktigt finns. Man behöver inte vara i sig själv, varken i, liksom, i ens eget huvud eller i kroppen. Du är bara på något sätt i en abstrakt värld just. Mm. Och det tror jag utöver en jättestor lockelse. Det gjorde det på mig och jag tror att det gjorde det på Emmy Noether också. Ännu mer på henne liksom, för att ja, jag har ju också lämnat matematiken då. Men att slippa ifrån sig själv för en stund liksom, kan ju vara väldigt härligt. Det kan man ju längta efter. Ja, men det låter ju nästan som någon slags mystisk erfarenhet. Men detta med att i matematiken blir det möjligt att för en stund slippa det kroppsliga. Och då tänker jag att vilken kvinna som inte någon gång har önskat sig det vet jag inte. Åtminstone att slippa undan andras blick på den där kroppen. Och för Emmy var det ju så att ju mer hon försökte försvinna från det kroppsliga in i matematiken, desto mer påminn blev hon ju. Därför att det verkar nästan som en oanständighet, den här kombinationen av matematik och att vara kvinna. Nej, jag tror att för att Emmy Noether kämpade ju väldigt, alltså under hela sitt liv egentligen, mot den där kvinnokroppen, den också judiska kroppen som hon då hade fötts med och som i Tyskland vid den tiden ju inte fick finnas liksom ens.
Och det tror jag, och det... På många sätt så var ju Aminata, strävade hon ju efter någon slags manligt ideal. Liksom. Att hon var ju inte alls, hon hade väldigt få typiskt traditionellt feminina egenskaper. Hon brydde sig väldigt lite om sitt eget utseende. Hon var inte intresserad av kläder överhuvudtaget. Hon, sådär, att ha det fint hemma eller att vara också till mötesgående i relation till andra. Och så hon körde liksom väldigt, hon gick upp i det maskulina väldigt mycket liksom. Och då, för det, på grund av det blev hon ju också accepterad av övriga matematiker. Samtidigt, alltså, så att hon var ju väldigt inflytelserik och hade många följare och fick ju en ganska stark position i matematikcommunityt liksom, efter ett tag. Men det var ändå så att den där kroppen som hon trots allt hade fortsatte ju ändå att skilja ut henne från alla andra. Alltså till exempel så fick hon ju det smeknamnet Der Nöter. Med den tyska maskulina artikeln Der. Före då, inte Herr som man skulle säga om en man, utan Der som är liksom den maskulina beteckningen på en sak. Egentligen, ett ting. Och det smeknamnet är ju väldigt intressant. Jag tycker att det säger mycket om liksom hennes position, rollen som hon valde delvis och som hon delvis fick liksom, att det är på gränsen mellan att vara man och kvinna eller någonting annat eget, bara hon bara fanns, hon var som hon var liksom. Men, och det tycker jag också är intressant, det här främlingskapet inför den här personen, att, ja, men också att hon åt på samma restaurang, samma mat varje dag, alltså. Och du skriver också, den person som är allt för främmande för oss lär vi sällan känna om vi inte måste. Och då undrar jag, är det liksom på ett liknande sätt med kunskap? Att kunskap som är för jobbig att ta till sig, den undviker man helst? Ja, det tror jag att det är. Eller det tycker jag i alla fall att man känner igen sig lite i. Alltså, det skulle jag också säga att så här... Om man pratar med forskare överlag idag också, tänker jag, om vad det är som, vilka ämnen de väljer och varför de valde dem, så handlar det ganska mycket ofta om att de har ett pensionerat intresse för detta. De tycker, jag läste en biografi om en kvinnlig astronom som heter Vera Rubin, och hon pratade jättemycket i intervjuer om att hon tyckte att rymden var så vacker och allt det hade gjort. Mm. Och att det var därför som hon blev astronom, för att hon ville utforska detta vackra liksom. Och det är väl en sån där klassisk bild av vad det är som får drivkraften, som får forskare att forska liksom. Och då tror jag att om man vänder på det, det är väldigt ovanligt att någon skulle säga liksom att jag tyckte rymden var så hemsk och ful och skrämmande och därför blev jag astronom. Liksom. Ja. Samtidigt har vi liksom det här att det är liksom ingen slump att du har skrivit om en kvinna som matematiker och att det är långt mellan kvinnor och naturvetenskapliga utbildningar. Du är ganska skeptisk också mot det här att man gör Emmy till en poster girl för att tjejer ska bli intresserade av natur. Men är det ändå liksom en pedagogisk fråga detta med att få fler att se skönheten i det här språket, om man nu ska kalla det? Eller hur tänker du om det? Ja, det tänker jag. Jag tänker att det har väl varit en drivkraft för mig både i den här boken och också i den förra, att jag vill liksom förmedla vad som är vackert med de här väldigt abstrakta teorierna som är så abstrakta att få personer orkar sätta sig in i dem eller känner någon slags, skapar sig någon slags relation till dem liksom. Så det har jag ju, det finns absolut en sån pedagogisk ambition att det var, för när jag först hörde talas om Noethers teorem så presenteras det ofta som väldigt just vackert och fascinerande, häftigt. Fysiker är liksom, fysiker älskar överlag det här teoremet som ingen utanför fysiken känner till ofta. Men och det är klart att det både gjorde mig nyfiken och fick mig att vilja berätta om det här teoremet liksom. Och om Aminata, jag menar, för det är ingen som inte är fysiker eller matematiker själv då som vet vem hon är. Och att det fanns ju också någonting i det att jag ville skriva en bok om henne, för att jag tycker att hon förtjänar den uppmärksamheten.
men att jag samtidigt inte ville göra henne till en endimensionell förebild. För det upplever jag ofta med den typen av så när man ska lyfta upp kvinnliga pionjärer i mansdominerade ämnen historiskt sett, att de tenderar att bli ganska, men ganska enkelspåriga personer, som att de bara är hjältar och de kämpar emot alla hinder och berörs inte av motgångarna och hjälper samtidigt andra framåt och lyckas bra med forskningen och lyckas också ha en familj. Och det finns väldigt många sådana hjältinneberättelser liksom, om kvinnliga naturvetare eller så. Och det är en lite tråkig berättelse överlag, tycker jag att det kan bli. Och den är också, vad gäller min nöter, absolut inte sann. Liksom. Men jag tänker att du har ju i din bok i alla fall skrivit fram både ja, men det mänskliga och det matematiska, men också bräckligheten och det som är både gemensamt och som skiljer sig åt. Så det finns så mycket också när det gäller att tänka vidare kring de här frågorna. Och nu är det tiden slut och vi ska ta på oss våra örhängen igen. Men jag skulle rekommendera att läsa boken och fortsätta tänka på de här frågorna. Och tack så jättemycket för det här samtalet. Tack så mycket, Elisabeth.